andra sidan, Trump, så fort han har pratat sakfrågor, då har han ju varit vettig. Äntligen är Trump försvarare. Äntligen. Jag försöker beskriva verkligheten. Ja, det är bra. Alltså, hans sakliga utlåtan när de kommer är rätt bra. Han gör det rätt bra. Det är när han läser från teleprompter och inte går liksom sitt eget manus. Kan vara, han kör det här bara pladdret. Jo, men varför tror ni att han är på väg att vinna valet? Alltså, kom ihåg att det som händer här är att vi har fått en presidentkandidat som pratar om man vill göra revolution. Har man lyssnat på hans tal? Har ni hört sådana tal? Tänk om någon i Sverige skulle göra det. De skulle bli utkastade till och med kommunistiska partiet om de gick så där långt som, i princip. Alltså, han pratar om att man ska demontera makten i Washington.